Hej på dig! Varmt välkommen! Gnuggar händerna som vanligt av förväntan och idag av lite så här tveksamhet. Jag funderar på om jag ska dela det här klippet. Det är både lite personligt och privat men jag har pratat lite om samma sak i min podcast tidigare. Så det känns rätt och kanske är det någon som behöver höra det. Det är ju så, det handlar inte bara om mig. Jag har ett visst statistiskt underlag. Jag har pratat med andra män om samma sak, och med kvinnor också. Och det verkar vara ett genomgående tema för tillräckligt många för att det ska vara värt att dela det i ett klipp så här. Och eh, varför delar jag det här då? Sådana här saker? Jo, det är för att. Dels förutom, jag delar ju så här information, Insikt jag får i meditationen av dig och kanalen och så vidare. Så även delar jag det här viset att dela själva eller upplevelser av uppvaknande. För det är inte så lätt alla gånger. Vissa dagar undrar man vad är det som händer? Det här var ju ingen kul. <laughs> man tror att uppvaknande är så här. Åh mm. oh, nu är jag ett med och oj vad fint. Men mm. jag ska levitera ut och ta lite kaffe. Nej det funkar inte riktigt så. Ibland är det som man känner känns som att man håller på att explodera. Man tror man håller på att bli galen. Förlorar förståndet. Och det som är jag ska prata om det här med uppvaknande och sex och sexualitet också. För som sagt det har förvirrat och frustrerat mig otroligt. Det här. Men jag har pratat som sagt med flera män och kvinnor så att det verkar vara återkommande och genomgående. För en del i det här uppvaknandet verkar vara det här pulserandet mellan tillstånd. Det kan vara mellan bliss och förtvivlan. Och det verkar vara det här att det liksom går som verkar upp och ner. Det liksom skiftar. Du kan vara i totalt bortkopplad från allt. Du kan känna dig helt bortkopplad. Du har inte kontakt med någonting och så kan du känna den här djupa kontakten med allt. Och det verkar verkligen vara nu statistiskt sett och för min egen del också och de uppvaknanden jag har gått igenom och fortfarande går igenom. Det är den här pulserande. Och du kan gå mellan kärlek och rädsla. Alltså, du upplever verkligen båda. Då är det surrender som gäller för att liksom låta den här expansionen ske. Det är inte så att man ska ta bort vissa känslor eller vissa saker, utan ju mer vi kan slappna av, ju mer vi kan surrender i allting, desto mer expanderar vi. För det är inte så att utvecklingen går åt ett håll. Det är inte som att vi tar Big Bang eller vad som helst, det är inte så att det är bara åh nu, exploderar åt ett håll, den har exploderar åt alla håll. Och så är det med din utveckling och min utveckling och så vidare, det är en expansion, det är inte en förflyttning. En expansion, det är inte en förflyttning. Och det här med sexualitet då. För det som händer, det har också hänt, den här pulserande, ska vi säga, sexualiteten eller sexdriften eller libidon eller vad vi nu väljer att kalla det. Den här sexuella energin. Den kan vara extremt på. Nu pratar jag för min egen del. Det kan vara extremt på det är som att jag skulle vara tonåring igen. Jag kan vakna varje morgon med ja, väldigt <går> beredd och kan gå runt på, bara helt random så kan man få erektion. Bara gå runt på stan helt från ingenstans. Det verkligen som man skulle vara verkligen så här är full med hormoner och allt vad det kan vara när man är som tonåring. Och, och det är liksom ingen hej nästan. Och sen kan det vara perioder helt borta. Det blinkar inte ens till. Och förut när det här började, det började komma. Det här med min andra stora uppvaknande, det var ganska många år sedan. Då tänkte jag, vad fan är det fel? Har jag fått något fel på kroppen? Jag vitaminbrist, jag kanske ska äta zink eller har jag, vad är det som har hänt? Men jag var fortfarande, jag visste att det handlade mycket om energier. Men då försökte jag gå emot det här. Jag försökte alla möjliga metoder och, inte mediciner och så men liksom verkligen så här och verkligen tvinga fram och vrånga fram eh, möjligheten att eh, älska med kvinnan som jag vandrar med just då. Det blev inget bra alltså. Det blev inget bra. Och det jag har insett nu, ju mer jag surrender i de här eh, pulserande tillstånden och om du lever med en partner, om du vandrar med en partner som håller på att vakna upp, jag kan anta att hon eller han han också upplever det här. Och det är perfekt om ni då är synkade. Så när ni är på så här bara... Uh, då bara så här. Ur kan kaninläge och liksom... Poh, då kan man ju nå vilka grejer som helst. Och sen när det är avstängt, då kanske den här energin är någon annanstans. Den gör någonting, kanske förändrar kroppen. Den kanske uppgraderar, den kanske förändrar någonting. Så är, är ni osynkade, då kan det bli lite frustrerande. Så här, Åh, jag är. nu ser du, nu är jag på gång. Och en andra personen säger att jag vill hellre ta en macka. Liksom. Ja, så man ska, <laughs> men när man synkar det där. Alltså det, liksom, det blir den här dansen, den här pul pulseringen. Och då, då, då kan det liksom bli i princip vad som helst. Och jag pratade med män också. Vad hände med Han sa han kände till och med. Jag gick igenom en period och jag var där själv. kände nästan obehag vid tanken på sex. Kan jag säga det? du får obehag i kroppen? Vid tanken på att älska med en kvinna. Det är en väldigt intressant upplevelse kan jag säga. Att du känner liksom motvilja. Och det är för att antagligen för att du... Eller antagligen, du ska ju inte hålla på med det just då. Vi, jag kommer ihåg att vi diskuterade här med henne Vi kände oss... Vi var båda inne i samma. Vi, var inte, vi kände oss inte sexuella, men vi var extremt sensuella. Kunde liksom smeka en örsnibb. Och, och liksom... Wow. Så det vi vill säga om du upplever det här. Jag är säker på att eh, i alla fall några som gör det, både kvinnor och män. Du får gärna kommentera och bekräfta eller dementera det jag påstår. Det är jättekul att få få alltså flera, ju fler ju mer input desto bättre. Jag har också märkt som uppvaknande, nu kallar jag mig uppvaknande eller jag, jag blir mer, ja, jag funderar mer över livet i alla fall. Ett bra, ju mer levande du blir, ju mer levande jag blir känns det som, desto mer ökar min förmåga att känna och uppleva. Och den här paletten av upplevelser blir större. Så sex, förut när man var yngre, det var sex, det var ju såhär, bo! Det var, ja det var ju, ja det var väl i princip så bra man kunde ha det då, sådär. Och nu har det blivit en liten, eller mindre i alla fall, del av en stor palett av upplevelser. Och det har blivit så. Det som förr var så här fysiskt sex, som var men det var ju bara, det. ja för fan, det spelar ingen roll <laughs> om man var kär eller om du hade någon så här djup kontakt eller resonans eller om du kände att Oj, här är vi, oj, det här är expansivt bara när vi nuddar varandra. Det sket jag väl i då på den här tiden. Det spelar ingen roll, det fanns inte ens tanken. Men det som har hänt nu är att finns inte den här, finns inte den här djupare kontakten rent vibrationsmässigt. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Du vet säkert vad jag pratar om. Om du känner den här, jag kallar det för resonans, för resonans betyder, det är ju någonting man stärker varandra. Man känner att en sträng får en annan sträng att ljuda och då de, de här starkare och starkare tillsammans. Om du kombinerar den kontakten med det fysiska då kan det bli vad som helst. Och det blir ju så, nu är det liksom rent, om man tar bara det fysiska, om vi tar rent, bara så här fysiskt sex, finns ingen, alltså ja, det är som att äta mat som inte smakar någonting. Ingen smakar ingenting. Du får ge dig någonting. Det smakar liksom, ja så här, Du upplever någonting men det smakar ingenting. Om du jämför med om du gör en sås som så smakar ingenting. Helt bara så här, ja, nej. Det smakar ingenting. Mot om du gör en sås kanske du slänger i lite salt förstås. Lite socker kanske. Lite dragon. Kanske några, lite rosépeppar. En skvätt vitt vin. Lite, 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 lite dijonsenap och smaka av kanske, kanske lite, lite cayennepeppar för att få det här stinget. Och så låter det här koka ihop och du smakar av och det blir en dans och det blir liksom en skapande. Du går på känslan och det, den här smakexplosionen växer, växer mer och mer. Det är någonting helt annat. Och jag pratar med kvinnor också som, som säger, ja men ibland är helt borta. Och ibland kommer det tillbaks med with a vengeance. Och det pulserandet verkar vara som sagt en del i det här uppvaknandet. Och det gäller inte bara sexdriften, sexualitet, utan det gäller så många andra områden också. Så det som verkar när vi föds. Är, oh, jobbigt inte trångt och så blir det släpprat. Och så ökar verkarna och sen på man ut. Och en annan sak ska jag säga just med sexualitet och jag tror det är mer som är uppvaknande män och, och kanske med kvinnor också. Det är att, och det kommer att vara självklart för många män. Kommer att säga ja, så är det. Ehm, och vissa kvinnor kommer att bli förvånade kanske. Men så här är det. Även fast jag är man, vi är män. Ibland vill vi inte ha sex. Nej. Ibland vill vi inte ha sex. Och för mig som man, när jag insåg det här, nej men fan, jag vill nej jag vill inte, jag vill bara smälta samman. Låta energierna dansa. Men för mig som man, det kan jag säga och erkänna, jag vet inte, det är en programmering, jag vet inte om andra män har det. För man, en man som säger nej till sex, det är som, det är liksom då, då man inte en riktig kar Du ska vara beredd hela tiden, du ska alltid vara beredd att tillfredsställa din kvinna, du ska alltid liksom vara, ja, kronisk kåt i princip och liksom får du chansen, jajamän, Puh, självklart. Så kanske det var när jag var yngre i och för sig. Men eh, nu fungerar det inte riktigt så. Det räcker liksom inte. Det, är mycket, det ligger mycket roller och prestation och vad det var man och så vidare. Massa konstiga programmeringar här. Men det här är ju det är en av de absolut starkaste krafterna som flödar genom oss. Den här sexuella skaparkraften, ren kraft. Skaparkraft och njutningskraft. Det är ju njutning. Men det som, nu kan säga, eller som jag kan prata, jag vet inte om ni, nu är kvinnor, ni får säga om jag har uppfattat fel här eller om jag har valt fel sanning. Men jag har märkt att många kvinnor, eller många, nu ska inte säga ingen aning men visst. Skit många kvinnor! Nej, men någon... Eh, det, jag tror det finns vissa kvinnor i alla fall som... Det är lättare att öppna sin kropp än att öppna sitt hjärta. Det är lättare att öppna sin kropp än att öppna sitt hjärta. Det borde ju vara tvärtom. Jag vet inte. Men det kanske är så. Vi är så otroligt rädda för att öppna vårt hjärta. Där vill vi inte släppa in någon. Det kan jag säga jag talar av egen, egen erfarenhet såklart. Det är ju, jag vet inte vad det är, massa... Ja, jag vet inte vad vi är rädda för egentligen. Att öppna vårt hjärta, det vad ska vi annars göra liksom? Det är, det är inte så att man, när man dör sen. HA! Dö! Ouh vad skönt! Jag stängde, jag hade mitt hjärta stängt, jag min minsann. Hela livet! Släppte inte in någon och det, uh vad fint. Kanske inte ens så. <laughs> så att leva med ett öppet hjärta är väl i alla fall min... Ja. Hur det känns det vet jag inte. Jag tror inte jag har gjort det riktigt än. Men kanske när jag var väldigt liten. Jag tror jag föds med ett öppet hjärta. Hur som helst. Så syftet med den här videon är att berätta om effekter eller upplevelser under uppvaknande som verkar bara Ganska genomgående både för män och för kvinnor. Jag talar mest talar för, för män eftersom jag är man. Och det här är ett väldigt starkt område och det är lite tabubelagt och man har en massa idéer och tankar om hur det ska vara. och Hardcore och softcore. Och om man är hardcore kanske man behöver mer för att känna. Softcore då kanske man räcker om man blåser på någons mage. Jag vet inte. Ja. Um, och det är så olika. Det är, jag pratar, ser jag, två kvinnor jag diskuterar med, uh, liksom hur olika det kan vara. En kvinna säger, jag förstår inte varför alla är så försiktiga. Jag förstår inte varför alla är så försiktiga. Det är en kvinna. Liksom hon tyckte, jag, liksom nej. Och en annan kvinna sa, ja men de måste förstå att de måste vara försiktiga. Det är jätteviktigt och måste vara försiktiga. Så det här nu som så, så man säger till kvinnor. Vi har ingen aning. Du får in er för gärna berätta om ni vill ha det. Vi är, även om vi är intuitiva tankeläsare så det är inte alltid vi läser av. Vi blir bättre och bättre på det. Ju mer vi vaknar upp desto mer kan vi vara delaktiga i dansen och känna exakt precis vad som är rätt just då. Men det är så otroligt olika. Jag tror ni kvinnor är mer... Ja, är större? Vi män är nog ganska... Vi har nog knappt vågat känna efter vad vi vill ha och hur vi vill ha det alla gånger. Så där, Så pulserar din sexdrift. Då är det antagligen precis som det ska vara. du är i ett uppvaknande. Okej, okay, vad ska du göra åt det här då? Surrender. ser det som att om din sexdrift helt plötsligt försvinner, som att Oj, vad tog det vägen? Vad händer nu då? Det sprakade inte ens till någonstans. Ja, men då är det precis som i förhållanden. Ibland behöver man totalt separera för att någonting ska kunna uppgraderas. Så känner du att du, nej, men du är helt ointresserad av, ja, men då håller du antagligen på att uppgraderas till en ny form av sexualitet. Som är både djupare och högre och mer expansiv än det var innan. Vad ja, är du kvinna och lever med en man, eh, Ser det här som det är en önskan från andra Jag ser det här som någonting väldigt positivt. Att du lever med en man som faktiskt utvecklas. Och leker igenom det här. Och alltså, sex ska ju vara kul. Det ska inte vara så här. Jävlar, nu är det allvar. Nu ska det... det ska ju vara fan Det är ju skittråkigt. Det ska ju vara kul. Kul och njutningsfullt. Kärlek. Verkligen. Utforskande. Expansivt. Och nu du kan få den här djupa, djupa kontakten. Alltså det är både kropp och själ. Och ande och hjärta såklart. Det är dit vi är på väg. Det är där vi ska vara. För det är där det händer grejer. Yin yang, den här livets dans. Sådär. Uh, <styr> kanske är något som slår an. Kanske inte. Men vi kan säga att allt är precis som det ska. Och ju fortare vi av i någonting surrender, desto fortare kan det skifta till någonting annat. Sådär, hoppas du har kittlat någonting i dig eller kanske gett dig någon form av, ska vi säga, trygghet eller avslappning eller förvissning om att ja, men allt är precis som det ska. Och du är fantastisk. Du är ett magiskt mirakel. Livet flödar genom dig. Samma kraft som skapar planeter, universum och galaxer flödar genom dig också. Så är det. Du är ju del av allt. Med all kärlek som kan flöda genom den här kroppen. Just idag så önskar jag verkligen önskar jag dig, Vi dig, jag dig verkligen allt gott och uh, lev din sanning. Den största gåva du kan ge till dig själv och till världen och blir gärna med i det här Awakening Lab Tribe. Är antagligen Sveriges tryggaste och mest kärleksfulla community när det handlar om andlig utveckling och uppvaknande och så vidare. Du kan pröva två veckor och vara helt riskfritt och så kan du kolla och känna in så ah, här, det här var ju jättetrevligt eller så känner du men det här var ingenting för mig. Helt på väg. Så, vi ses snart igen.